Hockeysesongen er over, og Pontus Hugosson har tatt på seg fotbollsdressen. Ja. Eller det har vært et tag, eller? Ja, nu har det vært et stund. 3-2 mot LSV. Du fikk beröm här av LSV-ledarna. Du och Dino tyckte de var höjdes över mängden i våren. Ja. Jag tycker du själv gick det bra? Ja, det gjorde det. Men jag hade... Det kom på slutet hade jag ju att göra. Mm. Första halvlek var vi inte så jättemycket. Men Dino är ju bra idag. Ja. Han är stark. Ja, han har fått en nytändning nu verkar som... Ja. Det, idag lämnade han inte ifrån sig målet heller. Han fick målet. Ja, det var snyggt idag. Hur var det? Hur såg det ut då? Jag såg inte... Nej, han drev igenom själv. Han kom från sidan av straffområdet och fick upp den i krysset. Så det var snyggt. Det var riktigt snyggt. Vad gav det här för besked då? För er eller... Det visar väl att vi hänger med, eller mm. att vi liksom ja, är på rätt väg i alla fall. Mm. Försöker att testa lite. Idag skulle vi ju... Förut har vi pressat rätt så högt, idag skulle vi hålla ner pressen lite. Och mm. Det märks att vi inte riktigt är vana med att och kommer lite fel i början, men tycker vi har gjort rätt så bra. Mm. Mm. Sen blir det... Slappnar vi av lite på slutet, då släpper vi in eller så är matchen, tycker jag. Du stöver inom säsongen för att ha lite problem med knäna, men det är inget du känner av nu, eller? Nej, nu är det ingenting. Men det är bara att köra. Mm. LSV då, de, jag pratade med Rune och Brodén här, de behöver väl ett par från MIF kanske, och det hade de mot Östria, hade de några MIF-are med, och de kanske är lite tunna utan MIF-are kanske, eller vad? Nej, jag har inte en aning om vad de är. Jag tycker ändå att de spelar och är bra med, alltså mm. De försöker spela med, så jag tycker det är en rätt så bra match. Mm. Mm. Så, för jag menar, Micka har väl inte, alltså han gör ju många fina räddningar, men han har väl inte så där överdrivet mycket att göra heller, nej. Stundtals. Nej. Så jag menar, jag tycker det är en rätt så bra match. Mm. Mm. Båda lagen visar ju att de kan. De här två fredagsderbyna då, det blir säsongens höjdpunkt för båda lagen förstår jag, eller lär det väl bli mycket folk och så? Ja, det ska bli kul. Känner man i en sån här match att det är lite rivalitet så med den lagen då? Ja, jag vet inte. Alla är ju kompisar innan och efter sig. Jag vet inte, så farligt är det kanske inte. Tycker jag inte. Nej, men det är kul, det är alltid kul då. Speciellt man vinner. Ja. Ja, Dino har ju definitivt fått en nytändning, men det känns som du har fått det också, eller? Ja. Lite Division 3. Jag kommer inte ihåg om du hade du spelat i 3 någon säsong. IFK var uppe en ja, säsong. Ja, men MIF har gjort det. Ja, men MIF, ja. Mm. Ja. Det var då MIF var nere i 3 du stod. Ja. Jo, men det är ju klart. Så det är roligt att känna. Testa var gränserna går. Mm. Så det, jag tycker det är ett roligt gäng och det är riktigt kul. Mm. Så ja, det känns bra. Det känns riktigt bra. Mm. Ja, jag tackar för att du dricker ditt kaffe där. Yeah. Ha det bra. Tack. Yeah.